Tack, fru talman. Ja, i slutet av anförandet så kom det ju lite här om framåtskridande åtgärder, vilket jag ser positivt på. Utreseförbud och att spärra pass och så här, det är ju saker som utredningen har varit i princip överens om, för det har ju funnits en politisk referensgrupp där. Så förhoppningsvis så kommer de ju att genomföras ganska snart, beroende på hur lång tid vi ska vänta på en ny regering. Men det jag skulle vilja efterfråga är väl om Miljöpartiet ser behov av fler åtgärder, och kanske framförallt det här åtgärden som jag också lyfte tidigare om att faktiskt göra det straffbart att gå runt lagen i Sverige. Socialdemokraterna såg ju inget behov av att kunna på något vis straffa den som struntar i den svenska lagar och svenska regler och helt enkelt lever som gift i Sverige med ett barn. Jag ser ju själv att ett sådant, någon form av sådan lag borde finnas där, som faktiskt även är kopplad till ett straff. För det som nu har framförts är ju inte kopplat till något straff överhuvudtaget. Väljer man att helt strunta i lagen så kommer man ändå aldrig kunna straffa den som här väljer att informellt gifta sig med ett barn och sen leva ihop med det barnet. Och tyvärr är det ju så att giftermålet är ju inte bara frågan om det är registrerat hos Skatteverket eller inte. Det är ju helt ointressant egentligen för individen. Frågan är ju hur omgivningen runt om barnet upplever det här äktenskapet. Tack. Tack. Annika Hirvonen Falk, varsågod. Fru talman, jag tror att det som Mikael Eskilandersson har missuppfattat om dagens förslag är att det här inte riktar sig till enskilda personer. Det här handlar inte om att enskilda personer inte tillåts till exempel bo tillsammans eller leva tillsammans på olika sätt. Utan det här lagstiftningen som vi debatterar idag från civilutskottet handlar om hur myndigheter får förhålla sig till utländska äktenskap. Att myndigheter i Sverige inte längre får godta det som äktenskap som har ingåtts av någon som är ett barn i ett annat land. Tidigare har det alltså varit så att myndigheter då i vissa fall där personerna inte har haft någon anknytning till Sverige när äktenskapet kom till stånd har kunnat erkännas i Sverige som giltig äktenskap. Så den här lagstiftningen handlar inte om det. Däremot så finns det ju väldigt många frågor kopplat till hedersrelaterade brott och helt enkelt hur vi straffar dem idag. En viktig fråga handlar ju om att införa en straffskärpningsgrund för brott med hedersmotiv för att ytterligare understryka att det här är särskilt allvarligt. Sen när det kommer till barn som är gifta så måste vi komma ihåg att det handlar om, alltså bland de ytterst allvarligaste konsekvenserna av barnäktenskap är ju upprepade våldtäkter av de här barnen. Det är ju en av de yttersta konsekvenserna, och ganska nyligen så kom det en dom kring just våldtäkt mot barn i ett sådant äktenskap. Och huruvida det behövs ytterligare lagstiftning kopplat till de scenarier som den här lagstiftningen tar sikte på, det tror jag är en fråga som vi behöver återkomma till. Tack. Mikael Eskel Andersson, varsågod. Tack, fru talman. Jag vill inte påstå att jag missuppfattat det. Det är ju precis det jag försöker sätta fingret på. Att det här är inte en lag riktad mot individer. Men barnäktenskap är ett problem för individer och ett förtryck mot individer. Därför borde den här lagen kompletteras med en uppföljande lag som just riktar in sig på individer. Eftersom denna lagen inte har någon riktning mot individen i sig. För det är individer som utsätts för barnäktenskap, tyvärr. Och det är ju där problemet är. Om jag till exempel skulle välja och på något sätt gifta mig med en 15-åring och flytta ihop med den, men det inte skulle registreras hos Skatteverket, så är det ju inte registreringen som liksom är problemet. Problemet någonstans är ju att det moraliska bakom. Och därför behövs det en kompletterande lag som
gör ett riktigt totalförbud mot barnäktenskap. För det var ju trots allt så att regeringen la ut detta och kommunicerade detta som att detta var ett totalförbud mot barnäktenskap. Men det är det ju inte ett totalförbud på individnivå. Detta är ju bara ett hinder från att registrera fler barnäktenskap i svenska register i praktiken. Det är ju inte, det hindrar ju inte själva företeelsen barnäktenskap. Och därför menar jag på att det behövs fler åtgärder, framförallt som riktar in sig mot individen, så att vi kan upplösa de barnäktenskap som finns. Tack. Tack. Och slutreplik, Annika Hirvonen Falk. Varsågod. Ja. Fru talman, jag tror att man behöver ha klart för sig att det som Mikael Eskilandersson föreslår nu handlar ju, om jag tolkar dig rätt, att honom rätt. Att helt enkelt även vuxna personer som sedan lång tid tillbaka har varit gifta då ska kunna lagföras för brott för att de fortsätter att vara gifta. Nu hinner han ju inte svara på det här, så att kanske inte ska ställa allt för många frågor. Men jag ser att det finns en rad utmaningar kopplat till dubbel straffbarhet. Jag ser också en utmaning i hur man ska då definiera vad detta informella äktenskap, hur man ska definiera det som ska vara kriminellt. Jag tror att vi behöver mycket kraftfullt rikta in oss på de sexualbrott som begås inom ramen för barnäktenskap. Jag tror att det är en av de viktigaste och tydligaste gärningar inom ramen för detta som faktiskt går att motarbeta, och där straffrättslig lagstiftning är verksamt. Utöver då den straffskärpningsgrund för hedersrelaterade brott som jag tror kan få betydelse, inte minst för att dessa motiv utreds och det helt enkelt blir tydligt vad det är för normer, värderingar, strukturer som ligger bakom en del av den brottslighet som finns idag. Tack, och då var det replikskiftet avslutat.